I krisen 2008-2009 så upptäckte vi då att tryckvolymerna inte kom tillbaka. Och istället för oss som våra konkurrenter som valde att gå till digitala media så valde vi att gå inom logistik. Första vi gjorde var bestämt att vi måste göra något annat än tryck. Jag tror det som gör Landers unikt är att vi har ett koncept som är life cycle management. Och där vi gör väldigt mycket eftermarknadstjänster, som exempelvis för elektroniksidan. Där vi till och med idag jobbar med återtag av begagnad IT-utrustning, raderar och konfigurerar och sen säljer den och förlänger livslängden på produkten. I många fall så blir de här datorerna bara liggande någonstans på ett företag. De vet inte vad de ska göra av dem, för de är rädda att data ska försvinna ut. Ibland går de direkt till återvinning istället, mals ner och man återvinner metaller och så vidare. Men det är ett väldigt slöseri om produkten ska kunna användas kanske den dubbla tiden som tidigare. Vi har en speciell lösning. Istället för att kassera använd IT-utrustning så har vi en lösning för att återanvända den istället och förlänga livscykeln på produkten. Vi vänder oss till företagskunder och erbjuder att köpa upp deras exempelvis datorer när de har använt dem i 3 år. Vi garanterar att vi raderar datan på produkterna. Vi fixar till produkterna, de får ett certifikat att det är raderat. Och sen säljer vi de här IT-produkterna ofta till exempelvis skolor och kommuner då. Det som jag är väldigt stolt över när det gäller den här verksamheten, det är ju att vi faktiskt gör egentligen ett negativt koldioxidbidrag jämfört med våra andra verksamheter. Här gör vi någonting som är väldigt viktigt för miljön. Jag tror vi är nominerade för att vi har gjort en fantastisk resa inom logistik på väldigt kort tid. Och att vi kommer egentligen från en helt annan bransch. Och sen att vi valde att gå in i logistik och sen har snabbt utvecklat väldigt mycket lösningar om det.